11.44, matte ett, och 11.55 står det för matte 1B och matte 1B Civox. Okej. Vad är det? Skriv med ord. Så jag skriver det här. 0,009. Som vi har sagt förut, om vi har tre decimaler, det handlar om tusendelar. Så den här är 9 tusendelar. Det kan väl 9 tusendelar. Jag vet inte om det är ett ord. Nej, de har skrivit bara 9 tusendelar. Den gör 9 tusendelar. B. Och det är också 3 decimaler. 0,072, så har vi 72. 72 tusendelar. Så, eller bara 72 tusendelar. Det är 3 decimaler bägge två. Så det handlar om tusendelar.